Hej, idag ska vi köra en unboxing på Satechi's USB-C multiport V2-adapter. Vi kan börja med att förklara varför behöver man en sån här. Jo, jag köpte en Macbook Air och den har 2 stycken USB-C-portar och en hörlursport, en 3,5 mm. Använder du datorn som en bärbar dator och jobbar, så är väl det här alldeles utmärkt. Du kan koppla in din USB-C laddsladd och så är det bara att köra. Men verkligheten kanske inte alltid ser ut så här. Utan jag ska visa hur min verklighet ser ut. Min verklighet den ser ut så här. När jag jobbar som utvecklare, då vill jag använda mig av ett antal fler saker. Jag har till exempel en extern hårddisk som jag kopplar in ibland. Och den har en USB-A-anslutning. Det finns ingen sån på Macbooken. Jag vill använda en riktig extern mus. Den har också en USB-A-anslutning. Ibland så vill jag koppla in min telefon för laddning. Och då behöver jag en sån här kabel, också USB-A. Självklart vill jag ha ett externt tangentbord. De flesta sådana har en USB-A-anslutning också. Sen behöver jag ha en extern skärm och ja, det kan vara lite olika vilken anslutning de har, men ibland kan det vara en sån här HDMI till DVI-konverter i det här fallet. Och HDMI-port finns inte heller på Macbook Air. Har man tur så kan man ha en skärm med DisplayPort-ingång. Och då funkar det med en sån här USB-C till DisplayPort. Då är det bara att stoppa in den i Macbooken här och till den externa skärmen. Och ibland vill jag använda ett SD-minneskort. Och någon sådan läsare finns det inte heller på Macbook Air. Ska ju vara specifika, så är det, i det här fallet är det en 2018 Macbook Air, men det är i princip samma situation om du sitter på en 2019 eller 2020. Och det är det här då som den här kommer in i bilden. Där är en adapter som ger dig fler portar till din Macbook eller annan dator för den delen. I det här fallet är det den rymdgrå varianten som är färgmatchad med Macbook Air rymdgrå. Ja, vi tar väl och öppnar den här och ser vad den innehåller. Har vi då Satechi USB-C multiport V2-adapter. Ganska smäckig liten sak med en USB-C-anslutning som då kopplas till datorn. Längst till vänster har vi en HDMI-port för anslutning av TV eller monitor. Vi har 3 stycken USB-A-portar. Och här kan vi då till exempel koppla in mus eller tangentbord. På sidan har vi en nätverksport. Och det är en gigabit nätverksport. Till höger om den här har vi en USB
USB-C-port, och det här är en sån här USB-C PD eller Power Distribution tror jag det heter. Så här ska man koppla in sin USB-C-laddare som man har. Så jag kopplar alltså in laddaren till din MacBook Air. Och då går strömmen via laddkabeln genom adaptern, fortsätter genom den här sladden och in i datorn. Så du behöver alltså inte någon separat anslutning av ström till datorn om du använder den här adaptern. Vi kan gå vidare till andra sidan. Här har vi då en minneskortsläsare. Och detta är för SD-kort då. Och här till vänster har vi också en, ska vi läsa på här. Jo, det finns en micro SD-slott här också. Det här är ett micro SD-kort. Och den här storleken är SD-kort, och båda de här går att använda i adaptern. Det är första gången här så jag vet inte på vilket håll man ska stoppa in den, men det kan vi säkert klura ut. Jo, men det med texten uppåt där. Så en liten fin fjädermekanism där som klickar till när kortet sitter på plats. Ja, det var allt jag tänkte berätta om den här Satechi-adaptern. Som ni ser är den alltså färgmatchad med MacBook Air rymdgrå. Men det är ju självklart utmärkt att använda den med andra Macar eller datorer också. Om ni tyckte den här videon var informativ och intressant så får ni gärna ge en tumme upp och prenumerera gärna på min YouTube-kanal. Ha det gött, så hörs vi sen. Hej då!